Jag heter Ingrid Lindholm och jag jobbar på NKA, Nationellt kompetenscentrum anhöriga. Och jag jobbar som möjliggörare praktiker inom området anhöriga till personer med psykisk ohälsa. Så man kan säga att jag jobbar för att sprida kunskap i anhörigfrågor och också sprida kompetens och kunskap. Ungefär en femtedel är anhöriga, alltså är nära någon, stödjer, hjälper eller vårdar någon i sin närhet. Det kan vara en vän, det kan vara en kollega, det kan vara en familjemedlem. Så jag skulle säga att ett anhörigskap, det finns inte liksom en bild. Det finns väldigt många olika bilder av vem som är anhörig och hur man är anhörig och vad som är ett anhörigskap. Sen definierar man ofta sig själv om man är anhörig eller inte. Men jag skulle säga att de flesta av oss känner ju någon gång i livet en person med psykisk ohälsa. Alla vi är mer eller mindre anhöriga. Vi har ett regeringsuppdrag när det handlar om anhörigfrågor. Och det handlar om anhörigfrågor brett i hela landet. Vi är också ett expertstöd till kommuner, regioner, enskilda utförare och idéburna organisation. Det är någon nära mig som mår dåligt och jag vill ge stöd och kärlek till den här personen. Det kan också påverka på andra sätt som kanske påverkar den psykiska eller fysiska hälsan. Sen kan det ju vara så att man är mer eller mindre aktiv i sitt anhörigskap. Det kan ju vara så att jag är anhörig men jag har aldrig någonsin definierat mig själv som anhörig. Det finns en riskfaktor att man själv kan utveckla en egen psykisk eller fysisk ohälsa. Då handlar det om att man kanske inte får det stöd och hjälp man själv behöver i att vara nära och stötta någon. Men det många anhöriga vittnar om, det är att man själv upplever att man behöver dra ett större lass om vården omkring inte riktigt fungerar till den som är sjuk. Det är inte ovanligt att man till exempel växer upp i en familj där kanske någon av föräldrarna har en psykisk ohälsa och man själv också har en psykisk ohälsa sen. Jag vet flera som vittnar om den egen psykisk ohälsa, att man kanske vill ha hjälp med vissa bitar här och då vill man ha stöttning och inte andra bitar. Anhörigkonsulenter eller anhörigstrateger eller anhörigstödjare, det heter lite olika i olika kommuner. Men som sagt, de har ett uppdrag att ge stöd till anhöriga. Och traditionellt har de jobbat med anhöriga till äldre personer. Men idag innefattar det här alla anhöriggrupper. Och framförallt anhöriggruppen som rör anhöriga till personer med psykisk ohälsa, den ökar. Så att många kommuner lägger väldigt mycket kraft och tid på just den gruppen. Så jag uppmuntrar verkligen alla som behöver stöd eller kanske bara samtalsstöd eller träffa andra eller bara få tips. Ofta har faktiskt anhörigkonsulenten också koll på det lokala. De kanske vet, ja men hit kan man vända sig eller så här funkar det här. Så att man kan också få stöd och lite vägledning så.